Regeringen har efter 8 år satt sin prägel på Sverige. Vi har en arbetslöshet som är flera procent högre. Bostadsbristen är mer akut än någonsin. Själva vården är i behov av vård. Och i skolan är den enda framgången riskkapitalisternas skatteplanering av vinsterna. Det är nog nu. Samhället måste bli mer jämlikt för alla. Annars blir det bättre för ingen. Och vi har planen. Vi vill se jämlika chanser före attacker på sjuka och arbetslösa. Vi vill se fler jobb för unga istället för fruktlösa besök hos Arbetsförmedlingen. Inflyttningar i nybyggda lägenheter framför utsåld välfärd. Engagerade lärare och uppsträckta händer under lektionerna framför borgerliga skolexperiment. När ett samhälle blir bättre för alla blir det bättre för dig. Därför ska du välja Socialdemokraterna den 14 september. Men redan den 3 september kan du vara med i vår manifestation. Vi kommer att släppa tusentals pappersplan för att sprida budskapet om vikten av ett mer jämlikt Sverige. Och ett av planen kan ha ditt namn.